Hallå, hallå! Jag tänkte så kolla in lite här och ja, det är väl många som är lite negativa nu att och tror att vi är i en toppformation. Jag tror inte det. Men i övrigt så är jag väldigt positiv till börsen. Jag har ju nämnt någon gång i någon film, jag tror i jag har ju en film, kan man se in i framtiden tror jag kallar den. Och då nämnde jag om att jag är positiv till börsen en 5 år till ungefär. Är min tanke som jag tror i alla fall att det kommer att pumpa på vidare uppåt. Och jag tänkte så visa en grej. Men vi kan ta först OMX30 kan vi göra. Nu, vi gör så här, line charts. Det vände ju upp väldigt fint idag där. En köpare kom in nästan vid MA 100 här nu då. Så fick vi in en botten idag, 5 april här nu då. Och det är det. Vi har en botten, fjärde och tredje. Köpare har ju kommit in här och tryckt på här nu då. Sen vill ju de ha en, alltså en bättre pris, alltså billigare pris för uppgång. Och då vill man ju inte köpa högre upp, utan man köper ju lägre. Så det här är ju ett väldigt bra tillfälle att köpa då. Om man tror som jag att vi ska uppåt mer. Men när vi får tanken nu att vi har gjort lägre toppar än idag, men i det stora så är det en jättestor trend uppåt kan man säga. Så här lilla skit, alltså det är ju en vanlig pullback där bara, så det är folk tar hem vinster och det går ner och sen är det uppåt igen då. Kolla med en line chart. Så tog jag till den här toppen här nu då. Han ligger på 15,57. Och han gick ju precis ovanför och closea. Så egentligen i långa loppet så gör han ju högre toppar och bottnar. Det är en högre topp här och sen går ner och göra en högre botten då. Jag tycker det är väldigt bra med de datum som jag visar sånt där. Men vi får se, det kanske fladdrar runt nu. Och sen kanske någon gång där i 50 16 ungefär. Kanske blir en lägre topp här. Då har vi ju en långsiktig säljsignal för nedgång. Som det ser ut nu då. Men det är lite det. Alltså det som jag säger då och nästa vecka, det kan betyda skit och ingenting. Det som är lite roligt och lite farligt, för man vet inte det. Du kan ha en jättebra analys och sen nästa vecka då är det bara tvärtom. Men jag bygger på att trenden går ju uppåt och det är det. Har man, om vi gör så här, det är 50. Då tar vi in. Om vi börjar så här med att MA20 är den som går här nu då. Det är den vi testar av kan man säga. Sen när vi tappar av den, då går jag ner till MA50.
Och när vi tappar av den kan man säga då, eller förlorar den då, då går vi ner och testar av MA 100. Sen är ju nästa. Så vi ser. Det är ju 200, MA 200. Vad det är, men det är också att det kommer in köpare nu här då. Sen är det i det här programmet så är det lite en bit kvar. Men det i andra program så kan det vara så att ja, köparen kommer precis in på MA 100 och tryckte på. Jag är så på en till position jag gjort. Och då var det, jag satt ju i 15 minuter och här kan det se. Så när det blir grönt där, då slog jag på en till position då. Och det är lite farligt nu för jag har 1, 2, 3, 4. Ja, 5 positioner för uppgång, så nu måste jag lugna mig, känner jag. Och för det är det, om det är en toppformation, då vill man ju inte ligga så mycket. Men det är jag köpt min plan att det är uppåt fan för mig än. Det så det är kanske dumt. Jag vet inte, vi får se. Det kanske blir skitbra det här. Och imorgon då, så vill jag att det ska closa ovanför igårs och förgårs öppning då. Så nu kan man ta nästa öppning då, dagen efter där, och går du över det, då är det ju mer positivt. Vi kan kolla i 10 minuter. Det kan ju bli att det blir en återtest av de här nivåerna. Du ser det, han gick upp, gjorde den här, gick i sidledes, så gick ner och testade av den nivån, så brakar ner under det. Sen är det är ju en, om man kollar här, så är det ju en zon här också som gått ner och testade av. Och här då gick upp. Och troligen så hade många sina stoppar här, för de har tänkt i en nedgående trend då att nu far ner. Så kommer upp och så far ner igen då. Men det som man säger, det ser ju banker och hedgefonder och allt och trycker på, stoppar ut alla. Och gjorde det, lite fuling, samma är en fuling. Och sen kan det också vara en fuling här. Yes. Men i alla fall, vi lämnar det och tar det här gör vi. Det finns ju en nyhetskanal som heter Trading Direkt. De lägger ut varje morgon nästan. Och där finns en kille som heter Tobbe Rosén med där. Han är, jag tycker han är bland de bästa typer jag på teknisk analys. Och nu i fredags så la han ut om ja, att man ska vara positiv, kan man säga, för det är lite, det finns en indikator som heter ADX och med hjälp av den så kan man se lite om det är en positiv trend eller om det är en negativ trend och sånt. Jag tänkte att jag har spolat fram precis han pratar nu då, och han, det är nog en kvart timme tror jag ungefär, han berättar lite om ja, hur han tror, eller ja, varför det, att han är så positiv till börsen då. Och jag tänkte att då kopierar jag det här stället på min kanal, slipper jag lägga energi på
Ja, men det sparar mig mycket tid och sånt. Och Tobbe Rosén, han är fantastiskt bra. Så det, vilken kille alltså. Ja. Ja, men vi ska köra igång här. Så vi hoppas på att det blir bra bild och ljud. Så. Koppla in Tobbe Rosén. Jag vill verkligen höra din syn när det gäller börsen. För jag kikar lite grann. Vi ligger upp i årsskiftet 4% på den XS30. Och det gör att vi inte hängt med tyskarna. De är upp 7. SP500 är väl upp 6. Men vi matchar väl ungefär OMXS140 då, som är det här nordiska indexet som Nasdaq sammanställer. Och vi har definitivt utklassat Norge. Men de pressfriktigarna på bräntoljan har gått ner 7% sen årsskiftet. Men vad säger du, Tobbe? Kan vi få se en positiv börsen då? Det har ju känts som det svajat lite senaste tiden. Men finns det ett hopp i, som du ser? Jag tror faktiskt det, och tittar man på och jämför de här tre indexen som du framförallt tittar på, S&P 500 och tittar på DAX och tittar på OMX, så har de stigit ungefär lika mycket sen i höstas. Och sen är ju allting jämviktspendlarna, drar ett index iväg lite för mycket så faller det kanske tillbaka och rekylerar, och så för stunden så är ett annat det indexet som tar på sig ledartröjan. Men jag har ju sagt länge och stuckit ut, och jag ser att det börjar skrivas en del om att jag är så positiv och så. Och jag är långsiktigt positiv till börsen fortfarande. Och jag bygger det här på ett antal scenarion då. När de sammanfaller så är jag positiv till motsatsen bevisas. Så det räcker inte bara med att en pusselbit så att säga faller tillbaks, utan jag vill se att det förändras. Och jag har ett väldigt, väldigt enkelt sätt att göra det här på då. Och jag tittar på ett antal olika pusselbitar och så väger de olika mycket då. Jag ska inte gå för djupt in på det. Men generellt kan man säga att jag tittar på dels så att jag har det jag kallar för årsmedelvärdet. Och då tittar jag på ett 12 månaders glidande medelvärde. Och titta hur det befinner sig och hur kursen befinner sig i förhållande till det. Och så länge vi inte får några månadsstängningar under årsmedelvärdet så är det så att vi ska vara positiva. Den som då tycker att ja, men det där med medelvärden och sånt, det funkar ju inte. Det funkar visst det. Och tror man inte på det här och så det bästa sättet är, jag kommer visa här lite grann, gå tillbaks till 1800-1900-talet och sen så kolla utfallen, hur det faktiskt har sett ut innan man säger att saker och ting inte fungerar. Jag tittar alltså på årsmedelvärdet, jag tittar på riktningen, lutningen och spänningen ner mot årsmedelvärdet då. Sen tittar jag också på det jag kallar för G-krafter, alltså om jag har både de långa, medellånga och korta medelvärdena med mig i samma riktning och med bra momentum. Har jag det med mig och allting pekar uppåt, ja, då är ju faktiskt både de långsiktiga, de medellångsiktiga och de kortsiktiga placerarna positiva. Varför ska jag då vara negativ? Men sen räcker det inte med det, för någon gång så toppar ju naturligtvis indexen och någon gång så bottnar indexen. Och då är det bra att veta, finns det sannolikhet kvar, är det någon potential kvar, eller är det så att vi faktiskt är på väg mot en överhettning och är det risk då för att det faller tillbaka? Så det är i huvudsak de här tre pusselbitarna som jag tittar på då. Vi ska titta hur det ser ut. Och då backar vi oss tillbaks en liten bit till, närmare bestämt till den 2 januari år 1900. Det är ju så vi får lite data med oss. Och tittar vi här då, så har jag gjort så att jag har tittat på en årsstaplar. Och tittar vi på dem så ser vi att vi har haft ett antal uppgångsfaser och ett antal nedgångsfaser. Och det vi ser direkt, det är ju utan att göra någon research på det här, så ser vi att nedgångsfaserna är ju betydligt kortare än uppgångsfaserna. Och vi ser att när vi har haft kraftiga resor, stora rörelser uppåt eller stora rörelser neråt, så får vi oftast någon form av pausformation. Och de kan vara ganska utdragna, som till exempel när vi skulle upp genom dubbelnollenivån på Dow Jones här, 100-nivån. Det tog 20 år att ta ut den nivån. Sen fick vi en fantastisk uppgång här från, i princip kan man säga, med lite nedgångar då, eller lite och lite. Det ser kanske inte så mycket ut här, men vi fick en fantastisk uppgång upp till 1000-nivån, trippelnollenivå. Det tog 18 år att ta ut den här 1000-nivån. Och sen sköt det på uppåt igen och sen kom vi upp till 10 000-nivån. Och även om kursen var uppe vid flera gånger ovanför den nivån, så föll det tillbaks ner, tog ny sats. Det här var det till
till och med 20, 30 och 40% nedgångar. Men inte desto mindre, det tog 14 år att bryta upp över 10 000 nivån och hålla sig ovanför. Och nu ser vi att indexet då har tagits upp över 20 000 nivån. Därmed inte sagt att det kan bli precis som här, att det kanske punkterar den här nivån och håller på att skvalpa omkring här innan det fortsätter uppåt. Men än så länge så ser vi att vi har inga tendenser till att hålla på att bryta neråt. Och tittar vi på uppgångsfaserna så är det rätt intressant. Den längsta nedgångsfasen som vi har haft dock, det är 4 röda årskandlar i rad. Vi har aldrig haft en längre nedgångsfas. Och den längsta uppgångsfasen vi har haft utan en enda röd årskandel, det är 9 år i rad inför IT-bubblan då. Så här ser det ut historiskt, otvetydigt. Och tittar vi då på det första pusselbiten som jag har, det är ju att vi får en månadsstängning ovanför årsmedelvärdet, den lila linjen här, och att vi får en stängning ovanför, att vi tar ut en tidigare signifikant topp. Och sen är det en bonus om vi har en trendstyrka som är stark och stigande och har vänt upp från en låg nivå, gärna en bra bit under 20. När vi då kommer upp i trendstyrkan ADX över 25 och stigande, ja då är det en bonus, då har vi oftast mycket mycket starkare utvecklingar. Så här såg det ut från 1920 till 1934. Här ser vi att vi punkterar månadsmedelvärdet, vi punkterar en signifikant lågpunkt och det blir startskottet på en resa neråt. Och sen så tar vi ut månadsmedelvärdet, tar ut senaste signifikanta topp, kommer upp från en låg nivå och så skjuter det på uppåt igen. Och så tittar vi från 41 till 66 och vi kan se samma sak här, precis exakt samma sak. Först vänder det upp från en låg nivå, tar ut månadsmedelvärdet, senaste signifikanta topp. Vi får en trendstyrka som är positiv och värd att följa och sen åker vi med uppåt när den har vänt upp från en låg nivå, helst under 20. Och sen tittar vi från år 2001 till 2017 och det här mönstret håller i sig, har gjort det i alla tider och det är inget som tyder på att det här inte ska stämma i fortsättningen. Och tittar vi här sen 90, vi vet ju att vi hade ett lågvolatilt läge här då i början på 90-talet, så fick vi en uppgång som startade från att den här trendstyrkeindikatorn ADX hade varit ner på en väldigt låg nivå, tog sig upp över 25 och sen så skapade det då goda förutsättningar för en stark uppgång. Och det fick vi hela vägen in i år 2000 här. Fick vi först en liten konsolidering, triangelliknande formation som sen bröt ner. Sen kom då ADX ner återigen på en väldigt låg nivå och vänder sen upp och tar fart uppåt här och bryter upp över månadsmedelvärdet och vi får en trend som är värd att följa. Sen kommer Greklands debaclet och om de skulle sluta med euron och allt vad det var. Och sen så vänder det här upp och sen får vi trendstyrkan med oss och så skjuter det på uppåt här fram till 2015. Och sen så avtar trendstyrkan och sen så får vi ett nytt utbrott upp över den här nivån när det har lugnat ner sig. Och nu har ju ADX som vi ser vänt upp från en låg nivå under 20 igen och pekar uppåt. Det är min första pusselbit och det kallar jag för årsmedelvärdet då. Det är den första av de här tre pusselbitarna som jag tittar på. Sen tittar jag också på det jag kallar för G-krafter och då har jag ett antal medelvärden som jag då tittar på, varav det trögaste i uppgångsfaserna då, MA250, befinner sig längst ner och de kortare medelvärdena befinner sig då högst upp i en stigande, starkt stigande trend. Och när vi har den här G-krafterna på plats, när alla pekar uppåt, då är trenden så stark som den kan bli. Då är den positiv och då ska vi följa med den. Men sen kommer vi få, det finns ju inte en enda uppgång utan att vi får rekyler. Men här ser man väldigt tydligt, så länge de flesta av medelvärdena faktiskt fortsätter att peka uppåt, så ska vi ignorera rekyler och se dem som bättre tillfällen att kliva på. Här har vi från 1994 fram till 2001. Och här ser vi, här får vi en liten sättning som kanske är lite lurig, men sen fortsätter det uppåt. Men här uppe så ser vi någonting. Här lyckas då säljarna eliminerar det här positiva utseendet och helt plötsligt så ligger nu de längre medelvärdena överst i den här bland mina G-krafter då, och alla medelvärden börjar nu sortera upp sig söderut istället. Det har vi inte sett en enda gång på hela den här vägen från 94-95 fram till här vid den här punkten i mitten, slutet på 2000. Nu ser vi att allting börjar peka neråt. Ja, då
är det fara och färde naturligtvis. Och sen ser vi här, sen pekar det neråt, sen får vi uppstudsar, rekyl och de korta medelvärdena vänder uppåt. Men vi ser att allting pekar fortfarande neråt. Tills dess att vi ser att köparna börjar komma tillbaks på allvar och vi ser att de längre medelvärdena börjar vända upp. Och sen ser vi att medelvärdena sorterar sig återigen i ett positivt utseende. Här då i mitten, slutet på 2003. Och sen indikerar de att ja, men nu ska vi vara positiva till utseendet. Vi ska inte gå emot den här driften som är uppåt, utan vi ska vara fortsatt positiva. För vi ser att det kostar pengar och att det är farligt att gå emot någonting som driver på ordentligt uppåt. Och tittar vi sen från 2003-2004 där vi ser att vi hade den här vändningen, så är det odiskutabelt så att de långa medelvärdena och de halvlånga och de medellånga pekar uppåt, medan de korta ibland rekylerar ner en liten bit här då. Sen får vi den här sista euforifasen innan vi ser här 2007, slutet på 2007, att alla de viktiga medelvärdena bör nu helt plötsligt peka neråt. Ja, då ska vi ju inte vara positiva längre, utan då ska vi ju också följa med åt det hållet som är lättast att följa med, och det är faktiskt söderut här. Och sen pekar det neråt här fram till 2009, då vänder allting upp igen och allting pekar uppåt. Sen hade vi lite skakigt här, vi ser att de längre medelvärdena började vrida ner här 2015, inledningsvis 2016. Men köparna har nu kommit tillbaka och vi ser att som det ser ut nu så pekar allting uppåt. De långa, medellånga och de korta medelvärdena. Detta kommer inte ske utan rekyl, och vi kommer få den här typen av utseenden där man då börjar skriva om att ja, men nu är uppgången slut och nu går det åt helsike och nu kommer det där, men nu är det slut, nu ska det ner och nu vänder det, nu är det överköpt och nu kliver vi av och allt vad det är. Det kommer vara massor med sådana om det här fortsätter uppåt. Men inte desto mindre, så länge mer tyder på fortsatt uppgång än nedgång, så är det tjänstefel att vara negativ till börsen, anser jag. Så med den här då delen så vill jag påstå att jag har G-krafterna med mig för uppgång. Det pekar uppåt, inte tutal om annat. Och den tredje och sista pusselbiten som tar lite längre tid här nu då, det är trendstyrkan. Vi flyttar oss tillbaks, och den här övningen kan ni naturligtvis göra hela vägen tillbaks till 1900, men det tar för lång tid här nu då. Vi börjar på 82. Det finns en indikator som heter ADX. Nu tittar jag i månadsgrafen. ADX består av två trendindikatorer, plus DI och minus DI. Och när plus DI bryter upp ovanför minus DI som vi ser här, då har vi en positivt en stigande trend. Summan av de här blir något som kallas för ADX. Den visar ingen trendstyrka, den visar bara riktning. Den visar ingen riktning, den visar bara trendstyrka. När den tar sats under 20 och vänder upp, samtidigt som vi ser att den gröna går över den röda, då har vi en positiv trend, och då har den vänt upp från ett läge långt ner, och då har vi bra potential för uppgång. Så här nere alltså, när det vänder upp 82-83 där då, då ska vi börja bli positiva, för då har vi bra potential kvar för uppgång. Och vad händer här? Jo, det här fortsätter upp. När vi kommer upp över 40, har en trendstyrka över 40, då är det en riktigt, riktigt stark trend. Men när vi sen fortsätter upp och kommer vi upp så långt som upp till 60 i den här trendstyrkeindikatorn, då är det red alert. Och det har jag markerat här uppe. Det är verkligen fara och färde, för då är alla alldeles för positiva. Och vi nådde den högsta nivån överhuvudtaget någonsin här i början av oktober 1987. Det skulle sedan ta ett par veckor innan det, som alla kommer ihåg, Black Monday, när Dow Jones föll med mer än 20% på en dag. Det har aldrig någonsin hänt i historien. Men vi fick ju en tydlig varningssignal. Vi var uppe på den högsta nivån som någonsin har noterats på ADX i månadsgrafen i Dow Jones. Och det börjar vända ner och skriker med varenda varningslampa som finns att för helskotta, kliv av nu, för nu händer det snart någonting, och det gjorde det. Och man sitter och funderar på varför händer detta nu när allting var så positivt. Ja, så fortsätter det ner, och sen får vi helt plötsligt en signal som talar om att nej, men nu håller förmodligen indexet på att vända upp. Vi får grönt över rött, vi vänder upp från en låg nivå under 20. Från en trendlös nivå, och talar om för oss, nu har vi förmodligen, som vi såg också på G-krafterna och som vi såg på
det vi tittar på alldeles nyss. Så att nu är det förmodligen bra timing, för nu börjar det vända upp och stänger ovanför årsmedelvärdet, och vi ser att vi tar ut tidigare toppar och vi har G-krafterna på plats nu. Och så får vi dessutom trendstyrkan med oss från en extremt låg sovande nivå. Perfekt. Och sen fortsätter det här upp, och sen behöver vi komma upp igen på de här nivåerna som varnar oss för att det här är kanske lite lurigt. Nu stiger vi upp mot 55-60 nivån igen här då, 99-2000, och borde börja dra öronen åt oss och inte lyssna på det här att det är ny ekonomi och nya tider och det här som har hänt kommer aldrig mer att hända och så vidare då. Det borde man göra. Och i alla fall, gör man det så hade man ju varit beredd på att kliva av när man skulle kliva av. Men om vi nu tittar på, var är vi? Jo, då ser vi här att 90, här 87 och 98, 99, då hade vi extrema nivåer på ADX. Alldeles på tok för höga nivåer. Överhettning, det bara blinkade rött, allting som fanns. Medan 82 och 94, då hade vi tecken på att det skulle vända upp från ett läge där indexet hade sovit länge på extremt låga nivåer. Och det är frågan, vilket av de här liknar det vi ser nu 82 eller 94, eller liknar det vi ser nu 87-98? Det tittar vi på. Vi är här nere nu. Vi har vänt upp från en låg nivå där indexen har sovit. Titta på Dow Jones då för att kunna få data tillbaka till 1900-talets början. Vi har vänt upp från en låg nivå. Vi har precis fått grönt över rött i månadsgrafen. Det talar om att vi har en positiv trend, och det såg vi också på G-krafterna och på årsmedelvärdet. Och vi har vänt upp från en låg nivå. Och tittar vi så kan vi se, är det potential kvar? De här var ju uppfyllda. Är det potential kvar? Har vi vänt upp från en låg nivå och har vi potential kvar i det här? Ja, tittar vi förra gången då när vi, som sagt 82 här då, när vi såg att DI plus gick över DI minus. Och vi fick den här signalen från ett lågt värde. Så tog det 5 år tills vi fick den här toppen 87. Och tittar vi här nu så fick vi här det här brytet i december. Och det har alltså varit ungefär i 3 månader. Och finns det då saker som tyder på att det finns potential kvar? Svar ja. Så jag anser att vi har de här, även om det kommer vara stök och lite rekyler och även om det kommer hända saker nu då, så anser jag i min värld, tills motsatsen bevisas, ja, vi ska vara positiva till börsen och allt annat, tycker jag är tjänstefel. Men därmed är det inte sagt att saker och ting fungerar så som jag säger. Jag tittar på mina pusselbitar, jag tittar på det som jag tycker är tillförlitligt och har fungerat historiskt och tror att det finns goda förutsättningar för att det ska upprepas. Någon annan tittar kanske på Elliott Wave och någon tredje tittar på något annat och så då. Det kan vara precis lika rätt, det är bara det att det här är någonting som fungerar för mig. Och sen om det inte fungerar för andra, det spelar inte så stor roll. Man ska hitta det sättet som man själv tycker tillför. Och jag är lite skeptisk till, inte för att det inte fungerar med Elliott Wave och så, men för mig funkar det inte, för jag får ett bias som gör att jag får för mig att det ska till en viss nivå och så gör det inte det, och så får jag rita om mina vågor och sånt där. Så för mig passar inte Elliott Wave, men för andra gör det, och det är inte fel på tekniken som sådan, det är bara det att det här är ett sätt som jag är van vid och som fungerar bra för mig. Nog om det. Så därför får jag göra en summering av det där, så det är därför jag är positiv till börsen. Trading Direkt är en väldigt bra nyhetskanal, och Tobbe är suverän. Så gå in på YouTube och likea. De lägger ut varje morgon och sånt, jättebra. Vi gör så här, vi går in och kollar. Så rensa upp lite här först. Så tar vi månad. Varje kan sticka i månaden här nu då. Så ska vi leta upp ADX. Då ser vi här. Den är under 20 och gröna har ju svängt upp här nu då. Plus om vi tar squeeze momentum indicator. Så har vi fått in nu 2 staplar. Alltså 2 månader grönt här nu då. Det indikerar ju på att det ska, ja, i väldigt långa loppet uppåt mer.
Sen är det, det kan vara att det bara har blivit en fjutt och viker ner här. Det får vi se. Men kollar man väldigt så här nu så ser det väldigt ja, positivt ut kan man säga. Och jag bygger en långsiktig portfölj. Och det kommer jag göra tills ja, ADX kommer upp på höga nivåer. Och då kommer jag inte stoppa in några mer pengar i den kan man säga. Utan ja, det får vi vända ner. Som är typ under 20 då. Då kan jag börja bygga på igen. Positivt till börsen. Yes, det är jag. Men såklart, jag kommer i kyler. Det kan ju dratta ner här, vet du. Och upp sånt där, men det långsiktigt så ska vi uppåt. Yes, jag tycker vi nöjer oss och gör vi så. Det blir en lång och härlig stund. Ja, men jättebra. Syns imorgon. Hej svejs.